working as a dresser in a musical show. He don't know how to sing and he can't rhyme very well, but he takes a lot of movies and he's vegan, you know. It's the vegan gay dresser. Today's episode, how do you do? I am at work. It's the first two-day show of the production of Gentlemannen here in Stockholm, Oscarsteatern, and I am speaking with a very weird voice. I just realized that I haven't taken a breath. I'm backstage. Look at this. This is the projector. This is the screen. I'm behind the screen. Hur känns det nu idag, Kristin, inför dubbellördag? Mattias, hur känner du dig inför dubbellördag? Fantastiskt. Ditt? Ja. Hur känns det när det är första dubbellördagen av Gentlemannen? Vet du, det känns dubbelt så roligt. Ljuger. Gunnar, har du börjat bubba? Hej och välkomna till Gunnar Bubbar. Hej Gunnar! Vad är nummer två på din bubbningslista? Snöberg vattenglas. Så kan du förklara lite det här, snöberg och vattenglas? Ja, alltså vi har tre olika snöberg, men det här är det största. Och i det så ska det stå ett vattenglas. Följ med, följ med. Ja. Varsågod. Ja, där står ett vattenglas. En flaska är det ju. Nej, det är ett glas. Vad är ett glas då? Vad är glaset? Vart ska det vara? Ja, men... Hur står det till? Det står bra till. Kolla. Jo, vad tror du har för filter? Seriefigur. Eller serieteckning. Nej, inte Snapchat det här. Mm, men det finns på Clips också. None of you have asked me what's the first thing I do in the show when the show starts, and I pull a string to open a curtain to let things out. I'm going to show you. So this is me backstage on the stage left, and this is this court here. Pull it to open this curtain to let this thing in. With Monty's jacket. That's the first thing I do. Jeria on stage left. Don't think this is supposed to be here, but I'm not in makeup. I'm in fashion. Det här är Mattias när han ska försöka minnas dansarna ur Oscarsrevyn. Vilka sa du? Nej, jag minns inte. Jag kommer inte ihåg namn. Nu skäms jag. Tänk, det är fyra killar. Sa du? Börja. Magnus. Mm. Jo, nu är det 30 minuter. Kristoffer. 30 minuter. Herregud. En till. Det är tjejerna. Nej. Oscarsrevyn. Alltså, jag är sämst på namn, du vet det. Ja, men beskriv dem då. Beskriv dem då. Vad heter jag? Du heter Kristin.
Ja, börja. Johanna, alltså jag kommer inte på... Jag måste få så här bilder på vilka jag jobbar med. Det är så länge sedan. Johanna? Johanna, Sissi? Världens underbaraste tjej? Ja. Är inte du, Kristin? Ja. Ellen och Sissi. Det var Ellen och Sissi du inte kunde, Mattias. Sissi sa jag ju. Nej. Jo. Laddat för andra föreställningar. Väldigt taggad, verkligen. Mm. David, ja. Är du taggad för andra föreställningar? Nej. Du då? Jag har glömt allting. Smet jag så fort jag fick chansen diskret in i biodlarvstyrkan. Säg någonting bara, babbel, babbel. Jag blir så irriterad på att jag inte kan skriva skrivstil på mina instastories. Alla andra kan det, hur gör man det? Kan någon förklara? Gitt, du är på något sätt skrytig för att du kan skriva skrivstil på ditt Instagram, har vi hört. Jag är inte så skrytig, jag är det mest för att jag vet att du blir så avundsjuk. Du blir så avundsjuk. Välgärningar under en tyvärr alldeles för korta tid. Jag känner honom.